5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster 2 minus halvlång till höger 2 plus halvlång 30. Höger 2 över krönsten inner. Öppnar till krön i vänster 3 plus 80. Vänster 2 här. Eller höger 2. Ja. Krön till höger 2, nyper något, sten inner. 40. Nyper något, 40. Vänster 6 över krön, 30. Vänster 2 minus 30. Krön 50. Höger 2 plus över krön. Till vänster 4 plus. Till höger 2 minus över krön. Vänster 4. Minus över luft, 30, vänster 5, över krön, 30, vänster 3 plus över luft, 40, vänster 4, minus halvlång, 100. Kom igen nu. Vänster 6 över luft, 120. Ja. Höger 3 plus sten in och öppnar till vänster 4. 30, höger 4 minus till vänster 4. Över krön och nyper något till höger 2 plus. 60. Höger 2 plus över krön i vänster 2 över krön. 30. Vänster 3 minus. Öppnar över krön till höger 5 plus. 80. Vänster 6 över krön nyper 3. Sten inåt. Nyper 3 här borta till höger 3 minus. Sten inåt. 30, höger 2, 40, vänster 6, över litet krön till vänster 4 minus över krön. 60, höger 3 plus, 80, krön, håll vänster, i höger 5, halvlång, nyper något över luft, 80. Krön, osynlig vänster 2, sten inåt. Sten in och här. Till höger 4. 30. Vänster 4 minus över krön till höger 3. Minus halvlång 30. Lyft 30. Vänster 6 över litet krön. Till vänster 4 över krön till höger 3. Sten inåt. Sten in och här. 120. Vänster 3 öppnar 40. Krön ner till vänster 4. Till höger 5 plus, minus 30, pass höger 2, halvlång här nere. 30, vänster 4 minus 250. Vänster 4 minus 250. Vänster 2 minus i vägskäl 250. Hämta lite höjd här. Kom igen. Höger 3 plus halvlång. 40, krön, 80, vänster 3, höger 3 här, 80, lyft, 80, vänster 3 plus, 200, bara hålla i för fan, 200, höger 4 minus lång, mål, 80, bara hålla i, det var fan. Halvlång, det brukar han nypa. Ja, det är ju